alltså det ni har är ett mycket speciellt arrangemang. Och det kan man nästan säga är likadant som detta. Vi kan inte helt plötsligt göra tåget till stan. Eller alltså vi flyttar Hammarkullekarnevalen till stan. Eller vi ska gå från Hammarkullen med karnevalståget hänger i centrum. Det blir helt fel alltså. Och likadant, man kan inte flytta Hova Riddarvecka och blanda in för mycket konstiga nya saker i själva gröten i mitten. För den ska vara som den är, tycker jag. Men däremot runt omkring, man måste göra det till en stor folkfest. Och det har ni chans att göra. Det är mycket besökare. Men man går in i den lilla gatan och så är man där en stund och så var det inget mer. Alltså in med Tivoli, in med knallar, in med maten. Profilera er mycket med Riddarveckan. Och det ska ni göra i mitten. Men man kan också göra det på utsidan. Men också släppa in andra. Ni är jättekända. Alltså det kommer väldigt mycket folk. Ni har väldigt mycket besökare. Men man måste kunna utveckla det. Och då kommer det komma ännu mer. Så jag tror inte ni kommer inte ha så stora problem att hitta folk. Men man måste utveckla det. Men behålla kärnan. För Riddarveckan är ju Riddarveckan. Och det ska ju inte bli massa Kinasvärd och sånt här. Utan det ska ju vara en... Kanske de är gjorda i Kina, vissa av dem ändå. Men jag vet inte att det blir en plastmarknad inne i mitten. Utan det ska vara det här äkta, genuina. Men runt omkring, så man stannar längre och man har mer att göra och kanske gå tillbaka. Och det händer olika saker på olika platser. Finns det rent av någonting som ni kan lära er av oss? Absolut, absolut. När jag har varit där uppe så har jag sett er ungdomar jobba väldigt mycket med Staffan. Och jag har på avstånd sett er jobba lite och sådär. Och det är bara att jag hinner ju inte. Jag hann ju inte innan och jag vet inte om jag ska hinna nästa gång heller. Men ja, nu är ni här och det är ju en jättegrej. Och vi ska ju förhoppningsvis åka ut till er med lite ungdomar och så. Så att där kan vi börja med den saken och utveckla den och utvärdera och lära er. Framförallt höra eran syn på vårat arrangemang skulle jag ju tycka är jätteviktigt. Vi har ju det här mer kanske gemytliga, småskaliga som också kan vara viktigt. Även om det här är mycket större karneval som riktar sig till fler personer, så tror jag att det kan vara viktigt att ha det här småskaliga också. Om man verkligen satsar på en inriktning. Nu är det väldigt diffust vad den här karnevalen egentligen handlar om. Härligt. Vad tycker du om karnevalen? Den regnade ju bort lite grann. Jag vet inte riktigt. Alltså hela grejen med mat och marknadsstånd och hela grejen är väldigt häftig. Och karnevaltåget är ju också helt enormt liksom. Det är unikt. Av någon anledning så drar det inte folk från resten av stan riktigt. Och det är väldigt synd. Och det är någonting man måste fundera på, varför det inte gör det. Varför man känner att det finns ett motstånd till att åka hit liksom. Jag har bott i stan i över 10 år. Och detta är första året jag är här. Och det är någonting underligt liksom. De kan förbättra framkomligheten. Så varje år man kommer hit så är det nästan omöjligt att ta sig till slutet. Om man kommer lite sent. Så att de kanske borde på något sätt planera in lite bättre vägar. Hur man skulle förflytta sig under karnevalen. Men annars, jag vet inte. Jag tycker de har en härlig mix av allt möjligt. Ja. Finns någonting som kan förbättras på festivalen? Nej,